Kan inte du steka kycklingen på ditt sätt? Men ta den där kycklingen, så ska vi steka den i olja och salt. Och så, ja, men... så avslutar med lite vitlök och rosmarin typ. Det fanns en tid då jag var bättre kock än Thomas. Och sen, det är jag definitivt inte det. Jag är så rädd nu. Nej, alltså. Ja, nu ska du... Tar du kycklingen? Ja. Ja, på ditt sätt? Ja, på mitt sätt. Okej. Okay. Jag gillar den när den är bränd. Och lite röd i mitten. Ja. Det är min grej. Ja, mitt sätt. Vi vill bara få en fin stekyta. Och sen kommer den här gå in i ugnen. Jag står så här mellan två krullhåriga kycklingexperter. Tar in allting. Ja. Det var, jag har ingen aning vad de hette, men det var två krullhåriga kycklingexperter. Men det känner jag också när jag säger, ni är så himla piffiga. Alltså den där lilla frisyren, så kommer jag in och se ut som... Ja, Birk men det Borsasons var... Birk morbror. Jag sa ju med alla gäster vi bjudit in. Vi har ju exakt samma frisyr, det bara att han rakar det på sidorna. Gud, nej, jag höll på att säga att exakt så rakar jag någonting på mig. Sådär, så ser din Pernilla ut. Lili Nilli. Det här är det roligaste arbetssalen jag haft länge. Thomas är så jävla duktig. Och så springer runt något litet väsen och sprider bra stämning. Jag vet, lagade hon någon mat? Det vet jag inte. Men det spelar ingen roll, för om man lagar mat så vill man gärna ha henne nära sig. Så kan hon smaka. Hon smakar väldigt mycket. Mm! Det ser skitvarm ut. Ja. Mm. Finns det någon skinn här jag kan äta? För jag älskar ju att äta ben. Finns det morötter? För jag är så jävla sugen på filmjöl. Det här är så gott. Det här får ni inte missa. Det där är ju... Jävla det är som en avfallskvarn. Ja. Ja, men jag älskar ju smaka på allt. Det har jag sagt till mina barn. Smaka, testa allting. Jag kanske är lite väl då att jag... smakade fett med god smak. Mm. Och nu kommer pillret. Alltså det här kan jag säga, det här är mest årets kockiga som finns. Ja. Jag har aldrig gjort det här. Nej. Det är därför jag aldrig har gått till final årets kock. Nej, eller hur? Vad fan är hans kåldrabbiblomma någonstans? Exakt. Och ska den bara vara så? Ja, så lägger vi den på sen liksom. Så kan ju du, Nisse, köra på. Så vi behöver kanske ha två eller tre var. Nu kommer jag smaka en. Mm. Mm. Alltså jag önskar det. Jag är så stressad över att vika de här små vietnamesiska brödloppsrosorna. Mm. Med dina små gulliga tjocka fingrar. Jag ofta tänker så här, om jag slutar jobba med humor, ska jag gå tillbaka till kockyrket och så. Jag älskar att laga mat när det är så här kul. Men det är aldrig så här kul. Vad är det här? Det har du skurit bort. Nej! Nej! Nej, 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 gjorde du det? Du har ju räknat dem. Nej! Jo, nej. Jo. Vi lägger två. Då får jag en mindre. Två räcker. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal. Och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!